Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Jag är trött, jag har precis gått upp. Klockan är 10 typ, nej, klockan är 11. Det är onsdag och jag tänkte vlogga idag. På fredag morgon, alltså övermorgon, så åker jag till Stockholm och DC Expo. Jag ska prata mer om det under dagen idag, men jag ska packa idag, jag är med ordning och det. Och anledningen till att jag vloggar mest av allt idag är för att jag har en ny vloggkamera, som ni säkert ser i bilden om ni har tittat på mina andra vloggar. Jag har köpt en Canon Legra Mini. Och det har jag gjort ifrån Johanna. Jag länkar in hennes kanal här. Hon har också en YouTube-kanal. Och den har jag köpt av henne. Den är superfin och superlätt att använda faktiskt. Så, om jag har några teknikfel i den här videon så är det för att jag har en ny kamera. Nu då så är klockan som sagt sent, klockan är 11 på dagen redan. Och jag var hemskt trött i morse, sovit dåligt i natt. Nu ska jag göra min hudvårdsrutin så att det är överstökat. Och sedan så tänkte jag att vi skulle ställa oss och steka lite pannkak faktiskt, innan vi drar igång dagen. Så jag sätter er här i mitt badrumsskåp så får ni väl vara med helt enkelt. Du du du. Du du du. Så, det här är mitt badrum. Gud vad mycket, mycket större yta man kan ha igång när man filmar med de här videon, eller med de här kamerorna, så jag förstår verkligen varför folk tycker om dem. Kaffe, jag måste ta bak mitt hår lite. Så. Har jag visat er den här än på min kanal. Det här är den stora glow toniken ifrån Pixi. Den är så jävla amazing alltså. Och jag älskar att det är en pump på, för då behöver jag inte plocka fram den ur skåpet, utan den kan stå i ett hörn och så bara pumpa jag rakt på. På morgonen så tvättar inte jag mitt ansikte om inte vi har pratat om det innan. Jag vet att ni är många som vill att jag ska hålla på med mer hudvård på kanalen. Och det är planen att jag ska det. Nu var det planen att jag skulle spela in en hudvårdsrutin och sådär den här veckan. Men nu blev det ju då de här tre videorna med rensa smink med mig. Och jag kände att jag, det får räcka med videon den här veckan. För jag la ju också ut lite annat givetvis. Och sen blir det vloggar nu och sådär. Så det kommer, jag lovar. Men vi kör en lite snabb grej vad jag brukar göra på morgonen. En toner, ibland två. Jag vet, excessive. Sedan använder jag alltid min hyaluronic acid från Ordinary. Om jag tittar mycket i skärmen så är det bara för att jag försöker lära mig vart jag ska hålla saker, typ vad som är i mitten och så. Och vad som syns liksom. Med den här kameran kommer ni se hur stökigt mitt liv är. Jag kan inte gömma det på samma sätt som när jag har vloggat annars. Hyaluronic acid, ett serum till brukar jag köra på morgonen. För att hyaluronic acid är en molekyl och inte ett serum. Det här är Caudalie's Anti-Aging Glow Activating Anti-Wrinkle Serum. Och det här, jag vet inte, jag har inte riktigt bestämt mig om jag tycker om den. Jag hade tänkt att beställa ett nytt serum i veckan. För att jag tagit slut på flera av mina favoriter nu bara nyligen. Men jag ska ju på DC Expo i helgen. Och mina influencerkompisar som jag ska hänga med, de har sagt det att köp inte så mycket grejer nu innan du ska åka dit, för att du kommer få så mycket. Och därför så ska jag inte göra det, tänkte jag. Jag avslutar med lite ögonkräm och lite moisturizer bara när det här har sjunkit in. Amazing. Och lite hemp från både shop och läpparna. Så nu ska jag steka lite pannkakor då, och det är väldigt, väldigt enkelt. 2,5 dl vetemjöl, lite salt, 6 dl mjölk, 3 ägg, lite smör. Och så någonting att ha på. Och jag kommer steka lite extra pannkakor som ni har på receptet så att jag har att äta senare. Men nu ska jag steka på. Nu är jag
äntligen färdig med alla pannkakor. Det tog sin lilla tid, men jag stekte till ett fat som ni ser, så att jag kommer kunna äta det senare idag med. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag sitter nu, jag ska äta. Jag ska planera lite hur dagen ser ut. Jag tänkte, jag har lagt fram min, jag köpte en ny kalender häromdagen på TGR. Så jag har skrivit lite vad jag ska göra idag, så att jag inte glömmer någonting. Men jag tänkte framförallt att jag skulle berätta för er med. Alltså kolla här, jag har alltså en sån här stor med vit choklad. Amazing. Jag tänkte i alla fall prata med er lite under tiden som jag äter. Och i helgen så ska jag till Stockholm. Om ni följer mig på Instagram så har ni redan sett det här, eller hört det här. Men jag ska på Daisy Expo, som är tidningen Daisy Beauty, deras skönhetsmässa, i helgen då. Gud vad gott. Och ja, vad ska man säga? Ja, det är deras skönhetsmässa. Det är influencers och det är företag som ställer ut. Och det ska bli så roligt. Jag känner mig så himla hedrad att få bli inbjuden i år. Så det här är mitt första gång jag ska åka. Jag åker på fredag morgon. Fredrik kommer hem imorgon. Det är onsdag idag när jag spelar in den här. Och jag kommer åka på fredag morgon. Jag åker jättetidigt, 05.45 tror jag på fredag. Och jag kommer att vlogga i helgen. Hela helgen faktiskt. Och det ska bli jättekul att få gå på mässa och föreläsningar och träffa massa andra härliga influencers och bara gotta mig liksom. Så det ska bli jättekul, det blir i helgen. Sedan så vet inte jag så jättemycket mer än, alltså jag kan schemat och så, men jag vet inte så mycket mer vad den här helgen kommer att ge. Så jag hoppas ni är taggade på att få följa med mig. Idag, så nu håller jag på att skriva lite vad jag ska göra. Jag ska packa, det ska ni få följa med och göra. Jag ska äta upp det här såklart. Jag ska göra om mina visitkort lite. Jag har visitkort men det står fel Instagram på dem, så jag måste fixa det, man ska kunna dela ut dem. Jag måste tvätta, jag håller på just nu. Jag ska skriva mitt juryutlåtande. Om ni inte visste det, så är jag med i Daisy Beautys jury i år för deras Daisy Awards. De har ju en gala i februari där de korar vinnarna i massa olika kategorier, skönhetskategorier. Och jag sitter i juryn för den multifunktionella produktkategorin. Och det har jag pratat lite om på min Instagram sen tidigare, om ni vill se. De ligger i mina höjdpunkter för övrigt på min Instagram, om ni vill se allt jag pratat om just det. Så det utlåtandet ska jag skriva idag. Och sedan ska jag också fixa ett stort paket med giveaway-grejerna. Som jag hade en tävling i Smink och skönhet, som är min smink och skönhetsgrupp. Och jag ska skicka iväg det paketet idag. Jag drog en vinnare på den tävlingen igår, så jag tänkte att jag skulle skicka iväg det idag. Så nu ska jag sätta mig och äta min frukost slash lunch. Och sedan kan vi se lite vad det blir. Men jag tänker börja packa direkt sen, tänkte jag. Och då får ni såklart vara med. Jag kommer ju vlogga hela helgen. Vill ni ha en helgvlogg? Alltså fredag, lördag, söndag. För att på söndagen förresten, om jag inte sa det, så ska jag stanna hos min kompis Elin i Stockholm. Och om ni inte vet vem hon är, så är hon en av mina admins i smink och skönhet. Och min We're Like This. Jag älskar den bruden. Hej Elin! Och jag ska stanna hos henne hela söndagen. Så vill ni att jag vloggar separata dagar eller hela helgen i ett, skriv gärna det här nere så jag vet. Men nu ska jag äta och sedan så hörs vi sen. Nu sitter jag inne på sminkrummet och jag har insett att jag måste börja packa och jag måste börja göra det nu. Jag är duktig på att skjuta upp sånt här, så jag tänker att jag ska börja med det. Och jag börjar där jag är bekvämast, och det är, nu river jag lite saker. Det är helt enkelt här vid mitt sminkbord, och det blir inte så svårt faktiskt, tror jag. Jag tror allmänt inte att jag kommer ha jättemycket smink på mig i helgen. Jag åker ju buss halva dagen från tidig morgon på fredag. Och sen på kvällen liksom, eller så, jag hinner liksom inte sminka mig emellan. Då blir det typ lite bas och så, tror jag. Jag kommer lägga lite ögonskugga, men framförallt lite bas och sånt. Och sedan så kommer jag ju att gå upp jättetidigt på Expot på lördagen. Och då kan man få, mina kompisar som har varit på Expot innan, de har sagt att man kan få ansiktsbehandlingar och sådär på plats. Och det känner jag att jag gärna vill testa. Så att jag tror inte jag ska ha så mycket smink på mig på lördagen. Och sen på söndagen så ska jag vara hemma hos Elin. Och Elin har så mycket smink också. Och jag vet att där liksom, om jag vill göra någonting mer wild and crazy, då kanske jag testar någonting som jag inte äger, du vet, hemma hos henne. Men hur som helst så ska jag i alla fall packa ner en full look liksom,
ja, en full look liksom. Jag kommer packa ner bland annat min smashbox, lite hourglass tror jag. Jag reser nog utan min färgpalett för att den är lite sönder, den är svarta, det blir så svart överallt. Och så tror jag tar en andra hourglass palett förresten. Alltså, här har jag ju allting jag egentligen behöver liksom. Highlighter, allt sånt där. Lite setting spray. En parfym kanske jag ska ta med. Åh. Min favorit från Olympia. Eller Olympia, min favorit från Paco Rabanne. Nu ska vi se, jag har ju gjort dem som ni, om ni har sett mina videor, vilket jag antar att ni har gjort, förlåt att det är så stökigt här förresten, men det här är mitt liv, jag tänker inte mörka det. Så har jag precis rensat allt mitt smink. Och givetvis betyder det att allt har ju en bra ordning nu. Den här lilla provet på Smashbox Primer som ska jag ta med till en av mina kompisar som jag ska träffa. Nu ska vi se, oj, skål. Jag hade en liten illa maska burk, den tänkte jag att jag skulle ta med. Jag tar med den här lilla primern, det här är en av mina favoriter. Det är Hydra Veilen ifrån illa maska. Och jag har den i ett litet sådär baby sample. Ska ta ut den ur kartongen. Det räcker, och sen tar jag också med en liten strobe cream. Jag vet att det är såhär excessivt, men så är det. Foundation. Ja, jag tar NYX foundationen. Sedan tar jag också det här med mig. Min färgborste. Och mina färg, eller vad heter det, TK Foundations, tror jag att jag tar med. För att det känns som att det är så här, det går fort, det går bra, det går så. Mm, det tar vi. Puder och så. Jag plockar ihop lite istället, och sen så får ni se vad jag valde innan jag lägger ner i necessären, tror jag. Okej, så där ser ut som att det är mycket, men jag tycker inte det. Jag har också plockat ihop lite borstar. Det är mest borstar från Sigma till ögonen och lite av mina favoritborstar bara. Ja, jag kanske ska stänga av det här ljuset förresten, det kanske stör er. Här är i alla fall allting som jag plockar ner mig, det är lite grejer. Jag tog med lite ögonskuggor ifall att jag får det en neutral och en färgglad. Lite fransar och så. Så jag ska hitta en necessär så småningom och lägga det här i. Lite oklart vart jag har det faktiskt. Men det här är väl bara att visa den här. Det här är min nya sminkspegel. Ska vi se. Den har tre olika lägen. Jag gillar det här ljuset bäst. Från Mirror Mirror. Och det kommer en recension på den här. Kanske redan på måndag. Jag är lite osäker på om jag kommer in och spela den. Och jag kommer också tävla ut en sån här. Så kika, stanna kvar på min kanal så ska ni få se hur den är. Spoiler, jag älskar den. Så, jag ska plocka ner det här. Sedan så ska jag plocka ihop lite hårgrejer och sådär. Jag tror liksom inte att jag kommer använda min plattong och sådär så mycket innan jag åker. Så att jag kommer nog lägga ner sånt, tror jag. Okej, jag har stött på ett annat problem. Alltså jag har pratat så mycket med mina influencerkompisar som har varit på DC Expo innan och sådär. Och de säger det allihopa, att ha med dig en mycket större väska än vad du någonsin kan tänka dig. Och då tänker jag, jaha, jaha, hur fan stor är den då? Och de alternativen jag har är egentligen, nu ska vi se, den här. Som är liksom, jag skulle få plats i den om jag kräp ihop. Så, det är hund för skala. Så här är det alltså. Och som ni ser är den här gigantisk liksom. Oj. Men frågan är om det behövs liksom. Jag vet inte. Det är ju jättesvårt att säga. Så någon av de här hade jag tänkt att packa i. Den här brukar Fredrik ha till jobbet, det är därför det är massa såna här klisterlappar på. Stöttar du mig, Halli? Och den här har legat uppe på vinden, tänkte jag säga, uppe på våran garderob hur länge som helst. Men jag menar, den här är ju bra så, där bara ramlar ut en kniv liksom. Den här har Fredrik också haft till jobbet någon gång, det kan jag lova. Men det är i alla fall, alltså det får ju plats fett mycket grejer där, men det är för lite liksom. Jag får prata med mina influencer-kompisar så får vi se vad de säger. Eller hur, Halli? Mm. Så fort jag satte mig ner vid datorn och skulle kolla lite i smink och skönhet så svarade de och sa att du måste ta den stora. Så jag tänker ta den stora. Gud vad mycket man ser i den här kameran runt omkring. Ni får ju verkligen se hur stökigt mitt liv är. Jag som är superstökig. Men då blir det den stora. Så jag ska plocka upp den här nu och se till att den är hel och så. Och att det ligger massa skit kvar i den. Det skulle du kunna göra eftersom jag känner min festman. Om du tittar på det här, älskling, stökplutt. Oj. Vad mycket grejer det var här i, tänkte jag säga. Vad mycket plats det var här i. Spännande. Ja,
Men jag ska, det blir bra tror jag. Harley är lite kramig idag. Nu sitter jag och fixar lite med mina visitkort. Om ni visste, inte visste det så ser de ut så här. Nu ska vi se. Ni kan få all information förutom mitt nummer. Så här ser de alltså ut. De är, jag är ganska nöjd med dem. Jag använder dem framförallt under min utbildning. När jag ville, när jag var på praktiker och sådär. Så att jag hade någonting att dela ut. Och som ni ser så står det bara min Marietta MUA. Alltså min Instagram för... alltså makeupartistandet. Och det vill jag inte att det ska stå. Så jag ska nu rätta de här. Det blir inte super fancy, men jag kunde som sagt inte beställa några nya. För att då hade de inte hunnit kommit innan vi åkte till Stockholm. Stockholm! Så ja, det blir bra. Nu ska jag rätta dem och så kör vi igång. Sen ska jag nog ta ut Harley lite för han är lite härjig nu. Problemet är med Harley så här års att han hatar ju när det regnar eller snöar ute. Han har inget problem när det redan ligger snö, men nu snöar det. Och Harley hatar det. Och de promenaderna är så jävla tråkiga. Jag får gnälla och dra och du vet så här, eller dra men ni fattar. Och det är liksom inte kul för någon inblandad. Så, ja. Sen skulle jag behöva spela in en video idag också. Egentligen, jag ska se vad jag har tänkt här. För att jag är ju borta, jag kommer hem på måndag kväll och det ska upp en video på måndag. Och då blir det antingen den här vloggen eller en skönhetsrelaterad video. Och det går bra med den här vloggen, men jag skulle vilja lägga upp den här i helgen så att ni ser den här nu på helgen. Och en skönhetsrelaterad video på måndag. Så jag skulle vilja spela in någonting idag. Så jag ska skriva upp det här på min to-do-list. Och jag har lite idéer vad jag skulle kunna spela in. Jag är väldigt sugen, jag har försökt två gånger men det har inte blivit bra. Och spela in mina sämsta produkter 2018. Och jag tror att jag ska försöka hinna spela in det idag. Tror jag. Så är det. Men nu fortsätter jag att rätta mina, vad heter det, visitkort. Nu har jag äntligen gjort klart visitkorten. De blev jättebra så jag har lagt dem lite på tork nu för jag har ju limmat dem. Så hoppas jag gjorde ungefär 50, jag tror att det kommer räcka. Nu tänkte jag ta ut Harley. Om Harley vill komma till dörren kanske. Ska vi gå ut och kissa? Harley, ska vi gå ut och kissa? Väldigt oklart. Men han brukar komma efter en liten stund. Så vi ska gå ut nu i alla fall. Så ni får väl hänga med helt enkelt när vi går ut och kissar. Där kommer han. Hallå! Ska du följa med eller? Ja! Det blev ingen superlång promenad för jag fick sån jävla mensvärk. Så jag ska ta någon typ av värktablett. Jag är inte en person som tar så mycket tabletter. Så jag vet inte riktigt vad vi kan ha just värktabletter, men vi ska se vad vi har här i skåpet. Vad brukar ni göra när ni har mens och sånt? Brukar ni käka mycket tabletter eller vad gör ni? Vanligtvis tycker jag att promenader hjälper, men inte den här gången vi var ute. Sen är det väldigt kallt så Harley vill inte vara ute speciellt länge. Och då tänker ni, men du kan väl sätta på någon kläder? Men han gillar inte det riktigt. Han går inte så bra i dem liksom. Kortare stunder och så, eller om det är väldigt kallt här inne. Då brukar jag ha det på honom. Här ska vi se, paracetamol. Perfekt. Ska vi se, jag sätter det lite här i mitt badrumsskåp. Har jag gjort min hudvårdsrutin idag? Ja, men det har jag. Usch. När ni ser mina vloggar, då kommer ni märka snabbt hur glömska jag är. Att jag har säkert upprepat många saker idag. Nu ska vi se. Men nu börjar hardcore packning. Och jag har som sagt valt väska. Det får bli den stora, jag ska se här om ni ser. Det får bli den stora, jag har lagt upp den. Jag tror inte att jag kommer packa direkt någonting i den här nu. För jag fick tipset av att lämna en sån här tom. Bara till, vad ska man säga, expon liksom. Och det är ju för mig helt jävla sjukt att man kan fylla en sån där med smink och så. Men det ska vi tydligen göra, har jag hört.
Så, jag funderar på om jag ska rota fram. Jag behövde inte rota så mycket. Om jag tar en fjällräven och lägger mina, vad ska man säga, mina andra saker i. Jag ska lägga den här ute. Som jag typ så här kläder och så. För jag ska inte ha med så himla mycket. Jag är ju bara borta. Ah, egentligen är det ju två. Illa det där glaset smakade, tror jag. Så det blir nog bra, tror jag. Gud, vilket långt klipp. Jag märker att jag inte är så pro på det här med att vloggis. Men det går bra. Så jag tar, det här är den här väskan som jag använder här hemma. Den här storleken. Den här tror jag att jag har köpt på Ullared. För övrigt, om ni undrar. Den ställer jag också där. Men gud, jag la ut den rena tvätten. Håll lite in. Det är mammas rena tvätt. Ska du sova i den? Är den varm? Det är det som har torktumlats. Mamma, det är min tvätt. Åh, vad ful du är. Mm. Ja, ja. Allt är ändå håret i det här hemmet. Det är lunch. Så, nu ska jag försöka leta reda på en... Åh, vad blöt det blev här nu då. Nu ska jag leta reda på en näsa. Mina glasögon ska jag absolut ta med mig. De kan ta på mig. Jag har ju inget smink och så. Mm. Nej, men så det blir bra, tror jag. Jag ska hitta en necessär som är stor nog och rymma det. Hudvården packar jag inte ner idag, för det är så pass lång tid kvar ju att jag kommer göra hudvården både ikväll, imorgon förmiddag och imorgon kväll och innan jag åker. Så packa ner det. Jag behöver något typ av stativ med mig också. Undrar om den här får plats i den här. Kanske. Jag ska testa mig fram lite, så ska vi se vilket stativ och så jag ska med mig. Nu håller jag på och plockar ihop de sista grejerna typ som jag kan göra just nu. Och det är att jag håller på att slänga in maskin i diskmaskinen, tänkte jag säga. En maskin i tvätten. En tvättmaskin! Gud, man kan inte prata. Så att det blir lite tvättat. Klart, vad är det här då? Jaha. Gud, jag trodde det var en fläck på min tröja. Men hur som helst. Jag håller på att slänga in den. Men jag hittar inga jeans i hela mitt jävla hem. Jag vet inte var de är någonstans. Så att det är väl bara att börja leta nu. Men jag har börjat lägga fram lite grejer och så. Hur svårt kan det vara att hitta på jeans? Det är ju inte direkt små grejer. Jag ska starta ugnen för att jag tänkte göra lite mat. Och jag tänker vara lite lat idag. Och göra en ristorante pizza. Det är min... Oj. Tack att kartongen har blivit lite söndrig. Men det här är min favoritmat. Verkligen. Så jag ska göra en sån. Och sen tänker jag, klockan är så dum tid. Jag gick upp så dum tid idag. Jätte faktiskt. Klockan är 3:15. Typ. Eller var den 3:15? Nej gud, jag kan inte läsa. Den är 3:05. Och det är så dum tid att äta, men jag behöver jättehungrig igen. Pannkakorna, jag åt inte så många förut. Lite stressad. Och sedan tänker jag att jag äter mer pannkakor ikväll om jag behöver hungrig. Nu bestämde jag mig för att ringa Camilla på Skype en sväng. Camilla är ju också admin i Smink och skönhet. Vi tänkte spela lite en sväng. Och för er som inte vet det, så brukar vi spela Heroes of the Storm. Och det är lite svårt, jag kommer inte kunna vlogga när vi är igång. Men det är egentligen... Du-du. Där är hon! Hej Camilla! Vill du säga hej till min vlogg? Nej. Men i alla fall, så vi ska spela några gib med Heroes of the Storm nu, det blir kul. Så här ser det ut. Och ja, men jag visar er en litet klipp nu på, eller här är en liten bild på Millicents Instagram. Så gå och följ henne, eller hur Camilla, ska de det? Ja. Ja. Så det ska jag göra nu en stund och äta min lilla pizza. Så vi hörs sen, hej då vloggin. Nu ska jag hänga tvätt. Allt är svart, precis som vanligt. Det är min garderob då. Den är bara svart. Jag ville spela det bara ett gib för att hon skulle göra mat. Så det blev inte så mycket av det. Men tvätten var ju klar, så det blev ju bra för mig. Jag vet inte riktigt vad jag ska packa. Jag har lagt ner sovkläder. Eller tvättat nu då. Jag har inte lagt ner dem än, obviously. Men en typ mjukiströja och en... mjukisbyxor som jag ska ha typ när vi bara hänger sen hemma hos Elin och sådär, du vet. Och sedan har jag tvättat 2 stycken koftor, för jag älskar ju koftor. Sen så har jag tvättat ett par typ, vad ska man säga, typ kostymbyxor som är typ lite prassliga. Jag vet inte hur jag ska förklara dem, men jag vet inte, jag kände inte riktigt för jeans typ. Oj. Så det har jag tvättat. Så mer så var det inte. Jag ska inte hänga upp någon mer tvätt än så.
Och nej, jag gör det inte så himla noga. Ni står på min telefon nu. Ska vi se. Så, jag har ätit klart och så. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra. Klockan är 4 nu typ, lite mer än 4. Och jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra. Jag borde som sagt städa. Men det är så himla tråkigt. Tråkigt, tråkigt, tråkigt. Så vi får väl se vad vi hittar på. Jag skulle som sagt behöva filma en video. Så det är frågan om jag ska ta mig i kragen och göra det nu. Och då kanske först och främst sätta mig och locka håret lite eller så. Det kanske jag borde göra faktiskt. Jag ska sitta lite i alla fall. Jag tänkte sätta mig och svara på... Oj. Jag tänkte sätta mig och svara på lite kommentarer på YouTube. Och kanske förbereda lite Instagram-inlägg kanske. Får vi se vad det blir utav att... Nu har jag i alla fall städat klart inne i sminkrummet, eller typ i alla fall. Jag ska torka golven och så, men jag gör nog kanske det imorgon. Jag har bara lite kvar på skrivbordet. Annars så är det fint här, det är inget på golvet. Och det är fint och plockat och avtorkat och så. Jag ska köra lite mer här på golvet som sagt. Typ jag måste köra med mopp och sådär för alla sminkrester. Jag har dammsugit, eller min kompis som håller på att gå hem nu. Han är lite trög, men... Jag tror han hittar hem nu. Han har dammsugit. Men nu såg jag också att diskmaskinen var klar. Så jag tänker att jag ska plocka i och ur den. För då har jag stökat ner lite igen. Efter att jag gjorde pannkakor det ju. Så let's do this. Det tog det att göra det här så fint. Amazing. Jag börjar bli väldigt nervös nu inför Stockholm. Jag känner det på humöret och jag har lite ont i huvudet, jag har lite ont i magen. Lite allmänt orolig liksom. Det ska bli jättekul att åka iväg. Verkligen så roligt. Och det är skönt att Fredrik kommer hem imorgon så man får hinna hänga lite grann innan han kommer. Eller innan. Jag åker. Skulle vilja testa att redigera den här vloggen ikväll sen också. Så jag får se hur kameran är i datorn så jag kan, du vet. Alltså, den här dagen är för att jag ska lära mig och komma i kontakt med kameran liksom. Så att jag inte behöver, alltså, göra massa fel i helgen. Så att nu måste jag ju titta på materialet för att se så att jag har gjort rätt eller så. Att det känns bra. Men jag tror kanske att jag avslutar vloggen här. Tack så mycket för att ni tittade på dagens vlogg. Kul att ni var här. Jag hoppas att ni gillar den här kameran bättre än min förra. Som sagt så vloggar jag hela helgen. Så om ni har några extra så här förslag på förbättring på vlogg, let me know. Förhoppningsvis så hinner jag se det innan... Nej, vet ni vad? Jag vloggar egentligen, eller den här kom upp tidigast lördag, kanske till och med måndag. Och då har jag redan vloggat en massa. Så, vi syns i de vloggarna. Glöm inte bort att titta på mina andra videor. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Och sen syns vi igen i min nästa video.